Ja, tack så mycket för introduktionen och för inbjudan att få komma hit. Det är inte så ofta numera jag får vistas i akademiska miljöer. Jag har gjort det i samband med att jag skrev min avhandling. Och jag hade också tillfälle att forska och undervisa under en period av 6 år då jag var First Assistant and Associate Professor på Lutheran School of Theology i Chicago. Och där undervisade jag dels i systematisk teologi, vilket är alltså reflektionen över innehållet och effekten av en trostradition, och i det här fallet den kristna trostraditionen. Men också i dialogen mellan naturvetenskap och teologi, för det är liksom mitt specialforskningsområde. Och då kan man ju undra på hur kommer man till det som teolog? Och när jag ställer mig själv den här frågan, vad började det hos mig att jag ville alltid se båda dessa världar? Och nog var det så egentligen att det började redan på gymnasiet. Jag hade en lärare i tyska, jag gick i tysk gymnasium, som hela tiden provocerade oss med frågor om, och det här var i början på 70-talet, frågor om atombombens tillkomst. Och det var ju början på 70-talet aktuellt på ett annat sätt än det är nu. Men frågan som hon i olika varianter ställde, och vi fick läsa litteratur och pjäser och artiklar om detta, var: kan man säga att naturvetarna som tog fram atombomben, att de bar någon form av ansvar för vad som hände sen Hiroshima och Nagasaki? Och vi vred och vände på de här frågorna. Och det är klart, det blev ju det här, ja, men hur hänger egentligen ihop vårt naturvetenskapligt teknologiska kunnande med de värderingar som vi bär med oss? Vad tror vi innerst inne på? Hur gör oss det till människor eller till omänskliga varelser? Så jag tror det var någonstans där det började. Men sen var det ändå teologin som fängslade mig något så kolossalt. Och jag tror det var därför att där kan man liksom göra så mycket. Förutom att naturligtvis den trosövertygelsen jag bar med mig, så var det också det här: där kan man göra historia, där kan man göra etik, där kan man göra filosofi. Ja, och där kan man till och med göra naturvetenskap och teologi. Sen har jag varit församlingspräst ganska länge. I både förortsmiljö, på landet och i staden. Och nog har jag förstått att det är väldigt skilda världar på somliga punkter mellan förort och landsbygd. Men ändå är det så ju att oss människor förenar alltid mer än vad som skiljer oss åt. Men det är ändå präglande upplevelser som man tänker tillbaka på. När jag blev präst på landet, så var ju en av de första investeringar som fick göras, det var ju en regnmätare. För man lärde sig att hur många millimeter fick ni? Det gick inte utan det. Men där i förorten så minns jag att jag undervisade ju konfirmander också, och det var en liten kille, en väldigt trevlig kille som ju naturligtvis ville bli konfirmerad, som räckte upp handen och sa: jo, förr i tiden när människor ännu trodde på Gud därför att de inte visste hur det är. Och så fortsatte han, och så tänkte jag, det är ju ändå väldigt märkligt att den här gossen på fullt allvar tror att vetenskapen har trängt bort tron på Gud. Så är det bara. Och ändå satt han ju där och ville bli konfirmerad. Han ville inte obstruera, utan det var en väldigt ärlig fråga. Så då tänkte jag, vad är det för kulturklimat vi har som gör att smarta ungdomar ändå kommer till slutsatsen att det fanns en tid där man trodde på Gud därför att man inte visste vad det var. Den enda bilden av Gud man har, det är den att Gud sätter man som förklaringsmodell där vi ännu inte vet. Men det är en väldigt, väldigt fattig konstruktion, för då vet man ju, och vi har ju
Det är ju evidensbaserat att vi kan säga att vår kunskap ökar ändå. Även om vi kan säga att det finns mer okunskap bortom hörnet än vad vi trodde det fanns. Men så ändå så ökar det i hela tiden. Vilket gör att det finns ju mindre och mindre och mindre plats för Gud. För sist blir Gud hemlös och arbetslös. Men det var den gudsbilden som fanns väldigt starkt. Och den gjorde ju också att jag tänkte att jag måste ta reda på mer av orsakerna till den här kulturen som finns. Och det bidrog till att när jag sen fick så småningom tillfälle att fördjupa mig genom forskarstudier, så blev det ju i det här området. Och en av mina grundläggande insikter är ju detta att konstruktionen av naturvetenskap mot religion, mot tro, är en av de mest kontraproduktiva myter som har producerats. För den är helt enkelt inte sant när man tittar på historieskrivningen. Det som populärt lärs ut ofta, det är ju, man vet ju hur det gick med Galilei. Hur kyrkan bar sig åt och inte ville veta av den nya astronomiska kunskapen. Och vi vet ju hur det gick med Darwin, inte sant? Att kyrkan kände sig väldigt hotad av honom. Och det är liksom de här två paradexemplen som man ofta konstruerar den här myten omkring. Att du måste välja mellan Darwin och Bibeln. Eller som det i USA ofta konstrueras. Du måste välja mellan evolution och det rätta livet. Mellan den totala relativismen och en god samhällsordning. För det är där det ofta ligger. Galilei. Jo, visst var det en oerhört spänning mellan honom och kyrkan. Visst blev det det. Men varför? Jo, på ett sätt var det ju så att Galilei på den tiden ännu egentligen inte kunde lägga fram det slutgiltiga beviset. Han hade ju rätt, men han kunde ännu inte bevisa det. Men det var egentligen inte det som retade påven så ofantligt mycket, utan påven var egentligen, hade varit ganska god vän med Galilei, men sen gick Galilei och skrev en bok som var uppbyggt som en dialog, och där var det en figur, en roman, eller ja, figur i den här boken som var en väldigt enfaldig typ. Och det var helt uppenbart för alla att den där enfaldiga typen, det var påven. Och det är klart att påven inte blev så glad för det. Och det bidrog, alltså det här sociala, jag vill åt det sociala samspelet också som spelar roll där. När det gäller Darwin. Det var ju så att Darwin, han hade ju jobbat oerhört länge med sina teorier och dragit sig för att publicera dem. Och historieskrivningen säger ibland att han drog sig för att publicera dem. Det var bara för att han tog hänsyn till sin fromma hustru. Och han förstod att nu skulle han liksom skjuta hela kyrkan i sank. Och det var han liksom lite rädd för. Så han publicerade inte först när någon annan då var på väg och publicerade något liknande. Då fick han tummarna loss och gjorde det. Nu är nog inte det riktigt sant heller. För om man läser om arternas ursprung så uppkomst så är det väldigt tydligt att han är oerhört noga med att försöka förutse alla naturvetenskapliga invändningar. Så om man nu fruktade något drev, så var den konkurrensen i det egna facket nog betydligt mer än vad han kanske fruktade. Ett kyrkligt drev. Och nog var det så att det diskuterades mycket, hans teorier, på alla håll och kanter, också inom kyrkan. Och nog fanns det ju den här berömda debatten om ursprung av aporna och så vidare, där det fanns kyrkliga företrädare som med våra mått att mäta idag gjorde bort sig. Samtidigt fanns det väldigt tidigt teologer som sa det må se ut som att Darwin rev ner våra byggnader och på något vis trängde ut Gud ur världsbilden. Så må det se ut. Men då kan man säga utklätt till fiende så gjorde Darwin
oss en tjänst. Därför att vi fick på kuppen en större, kan man säga, en större uppfattning om Gud. Det vill säga, vi tog avstånd från den Gud som vi åberopar bara där vi inte kan förklara någonting. Utan istället börja tala om en Gud vars skaparkraft finns i, med och under det att naturliga processer pågår. Och att sociala processer pågår för den delen med. Så i viset blev det egentligen ett uppsving för teologin snarare än en reträtt. Även om en del gick på reträtt. Men det faktum att Darwin begravdes i Westminster Abbey är väl ändå ett bevis på att det inte handlade om en enad teolog från som sa att vår fiende är evolutionsteorin. Den konstruktionen tror jag är mycket senare. Och den är, jag har funderat en del på detta just genom att jag då bodde i USA då i början på 2000-talet. Där den här diskussionen mellan kreationism och intelligent design och skapelselära är så oerhört levande och kräver energi. Och domstolen måste ta ställning till om vad som ska stå i skolböckerna och så vidare. Och jag var först väldigt främmande för det. Jag tänkte, vad konstigt. Jag tänker tillbaka på mina konfirmander på 80-talet. När jag gick igenom med dem, liksom, de första kapitlen i Bibeln. Då, det finns ju 2 stycken olika skapelseberättelser där. Jag gick igenom dem med dem. Och så var det ju ingen av dem som sa, det här tror vi inte på. För i biologin lär vi oss något annat. Utan det var jag som fick fråga, hur tycker ni det här stämmer med vad ni lär er i skolan? Nej, men vi lär oss ju det här med Big Bang och så vidare. Så ja, tycker ni att det är någon motsättning där? Man måste välja det ena. Nej, men det här ser man ju, det här är ju skriven som en dikt. Det är ju som en refräng. Det kommer hela tiden och Gud såg att det var gott. Och det här att människorna satt i en trädgård. Det betyder ju någonting om att det säger någonting om vad det är att vara människa. Så det är ingen motsättning, tyckte de. Sen kom jag då till USA och upplevde detta. Och när jag skrapade på ytan så begrep jag att det egentligen inte handlar om naturvetenskap och tro per se. Det handlar inte om Gud eller Darwin egentligen. Utan det handlar om den hierarkiska konstruktionen som man menar från konservativt håll gungar när man tror på tro. Märk väl, språkbruket tror på evolutionen. Det är aldrig någon som frågar, tror du på gravitationen? Men det är väldigt vanligt fortfarande att frågan ställs, tror du på evolutionen, eller hur? Alltså, man måste ifrågasätta redan själva frågeställningen. Men hur många sådana här service görs inte där folk frågas, tror du på Gud eller evolutionen? Och det är väldigt få som säger det är en dum fråga. Jag kan tro på att Gud skapar med evolutionen som verktyg genom evolutionen. Men det som håller vid liv tror jag det är det här att man tror om skapelseberättelsen, framförallt den första skapelseberättelsen då i Bibeln så finns det. Om den gäller så är det ju så här att längst ner är då stenarna, va? Och sen kommer växterna, sen kommer djuren, sen kommer kvinnan, sen kommer mannen och sen kommer Gud. Och den där hierarkin är väldigt, väldigt vanligt att man just i de liksom, så att säga, kulturkonservativa och familjekonservativa kretsarna bygger någonting på. Och man är rädd för att skippar man det och talar om evolution, då har man dragit undan mattan för hela värdesystemet. Och det är den diskussionen man måste komma åt, tror jag, i detta. För att komma någon vart. Det var sådana ögonöppnare för mig var att då när den allra första väldigt uppmärksammade skolskjutningen ägde rum i USA, det var ju då i Denver, Colorado, så diskuterades det naturligtvis också i den amerikanska offentligheten, vad beror det här på? Och ställdes frågan, beror det på att det är så lätt att komma åt vapen hos oss? Och så var det någon, egentligen en medborgare som hade liksom
tror ringt in till en radiostation och en förklaring som sen faktiskt togs upp i kongressen och citerades med gillande 2 gånger i kongressen. Och det nu kan jag inte utan till ordagrant, men poängen var det här. Beror detta på att det finns för mycket vapen och det är lätt för att komma ut vapen? Nej, det gör det inte. Utan det har att göra med skilsmässor, dagis, preventivmedel. Ja, ni förstår vad det går. Och sen en väldig uppräkning av saker. Och sen sluta citatet med. Och med att våra barn får lära sig att de har evolutionerat ur en soppa och släkt med apor. Och att kondomer delas ut som godis. Det är liksom ett väldigt pregnant citat som faktiskt är väldigt belysande här. Att man säger att sånt som vi upplever som uttryck för ett modernt samhälle, för jämställdhet mellan könen och så vidare. Det upplevs som någonting som river sönder den goda samhälls- och familjestrukturen. Och dit hör då också att behöva veta att man är härstammar från apor och är inte skapelsens krona. Så det är där det ligger. Men det är ju väldigt tydligt en missuppfattning och ska angripas på den punkten, tror jag. Men nog om detta. Poängen med den här utledningen är ju att visa att konstruera naturvetenskap och teologi eller tro religion som motsatspar är väldigt kontraproduktiv. Men jag har ju lärt mig sen och sett faktiskt undersökningar som belägger detta efter att jag kom tillbaks från USA att ungdomar i vår tid i ökad utsträckning faktiskt ställer just den här frågan. Jag får inte ihop tanken på skapelse och evolution. Och det oroar mig lite, därför att jag tror att dels konstrueras det genom att en del skolböcker i religionskunskap nog antingen säger de rakt ingenting om detta, eller så är det lite subtilt det här att man får det här intrycket att du måste välja. Antingen går du åt det ena hållet eller så går du åt det andra hållet, men det går inte både och. Så en undersökning som jag läst med gymnasieelever när man har pratat med dem, vad saknar du i religionskunskap, vad är det som är svårt, så är det den frågan som kommer. Och det gjorde det inte för konfirmanderna på 80-talet, men det gör det för gymnasister idag. Och delvis tror jag att det skvalpar över från USA på den punkten. Och varför är det här viktigt? Jo, jag tror det är viktigt inte minst utifrån klimatfrågan. Och som redan sagt så har Svenska kyrkans biskopar, vi är 14 stycken, 13 biskopar och en ärkebiskop, kommit ut i våras med den här lilla boken som kallas ett biskopsbrev. Det är lite långt för ett brev, men en liten bok i alla fall. Och vi skriver såna här brev lite då och då om olika teman. Ibland är det mera, ja, vi har skrivit ett om dopet, leva i dop. Som är då mera, ska man säga, teologiskt hållet. Men vi har också tidigare skrivit något om HIV i ett internationellt eller ett globalt perspektiv. Och nu skrev vi det här om klimatet. Ska man tycka, varför sysslar vi med det? Och vår grundläggande tes är nog egentligen att det är en fråga som berör alla områden. En mening ur förordet eller inledningen. Nu är det dags att vetenskap, politik, näringsliv, kultur och religion, allt som är uttryck för människans värdighet, samverkar. Och jag tror det sammanfattar ganska bra utgångspunkten. Det är dags att vetenskap, politik, näringsliv, kultur, religion, allt som är uttryck för människans värdighet, samverkar. Och varför det då? Jo, när postmodernismen
slog igenom, om den nu har slagit igenom, men den postmodernistiska filosofin som ju på någonstans började med att konstatera att vi har blivit av med de stora berättelserna, de så kallade metaberättelserna, därför att, ja, om man i Sverige brukar man illustrera det med, det var länge sedan alla hade sett Hylands hörna. Ja, ni, en del av er så unga, ni vet kanske inte alls vad det var för någonting. Men det var ju ett tv-program som alla hade sett, och då kunde man alla referera till det. Man hade en gemensam berättelse. Och som mer teologiskt kan man säga, men den tid då alla kunde de bibliska berättelserna, då kunde man ju säga, ja men det här är som Rut och Naomi, och det här är som Isak och sådär, så visste alla vad man pratar om. Men där är vi inte längre. Vi har inga stora berättelser längre. Och när vi hade gottat oss idéer som bäst, så tycker jag segrade upp en metaberättelse som är större än vi någonsin haft som mänsklighet. Nämligen det här med klimatet. För det är ju ingen som egentligen står utanför det. Den är mer global än vad vi tidigare har haft gemensamt. Och det är mycket rimligt att säga att det är den största gemensamma utmaningen som människan någonstans, som mänskligheten någonstans har stått inför. Och hur gör man då? Och varför är religion viktigt i detta? Jo, jag tror att det har ju naturligtvis att göra med att den här stora utmaningen också ställer stora krav på att kunna svara på, ja men om det nu är så, vad motiveras vi av för att försöka göra någonting åt det? Vad har vi för hopp? För någonting som är speciellt med klimatfrågan, det är ju det att den är både konkret och diffus för många människor. Ur ett forskarperspektiv är det kanske annorlunda, men jag tror ur en vardagsmänniskas perspektiv, vad det nu än är, så är det å ena sidan liksom konkret genom att man får se kurvor, man ser foton på glaciärer som hur de såg ut för några år sedan, hur de ser ut nu och så vidare. Men samtidigt är det också diffus, för vilken betydelse har det att jag sorterar mina sopor? Vad kan jag göra åt det här? Och jag tror det här, och sen också vad jag gör idag, det har ju konsekvenser dels på andra sidan jordklotet och flera hundra år framåt i tiden. Hur kan jag förhålla mig till det? Så jag tror att den situationen skapar lite grann av en handlingsförlamning. Kan göra det. Att, vad gör det? Vad kan jag göra? Och det är en direkt fråga som appellerar till, ja, men vilka värderingar har vi? Vilken syn har vi på världen och människans roll i världen? Och hur kan vi då nå fram till en hållning där vi kan ta in verkligheten så mycket som möjligt. Både med det som vi vet säkert, men också förhålla oss till det osäkra. Ta in komplexiteten, kommer bort ifrån eller längre än en svartvit bild. Och samtidigt inte bli handlingsförlamat, utan kunna utveckla strategier som man kan tro på och som man kan revidera när det finns ny kunskap att tillgå. Och då har vi tänkt, hur lägger vi upp sånt här? Och vi började faktiskt med att säga förundran. Att få ta del av livets gåva är en källa till ständig förundran. Förundran är insiktens moder. Och det sa ju för sig redan de gamla grekiska filosoferna, att det är på det viset att förundran är ofta början till både kunskap och insikt. Vi konstaterar att vår medkänsla och förmåga att organisera samhällen på ett socialt, ekologiskt och ekonomiskt hållbart sätt har inte hållit jämna steg med den övriga utvecklingen. Så vi ser också att vi ser här att utvecklingen på somliga områden har inte hållit jämna steg med utvecklingen av vår förmåga att organisera samhällen på ett rättvist och hållbart sätt. Men vi börjar också väldigt medvetet om i detta att
innan någonting blir en uppgift, ett krav, så är det gåva. Och det är ju där framförallt en luthersk trosuppfattning talar starkt. Det är ju så att Svenska kyrkan, som ni kanske vet, tillhör den lutherska kyrkofamiljen. Och ett kännetecken för den lutherska kyrkofamiljen är en fokus på just det här som heter nåd. Det som är gratis. Och det kommer ur den här insikten att, som drabbade reformatorn Luther väldigt starkt, att man kan egentligen inte förtjäna sig saligheten, lyckan, utan det måste tas emot. Och det är där det börjar. Jag blev en gång, ja, när jag liksom åkte fram och tillbaka mellan Europa och USA ganska mycket, och det var då strax efter september 2001, så de frågade ju ofantligt mycket när man skulle in. Och en gång när jag kom, sa ja, du är teolog, vad är grundprincipen i teologin då? Och så brukar inte mina studenter fråga, så att jag blev lite ställt där ett tag, så sa jag, men Gud. Ja, så han, Lutherans skola, hade med den här Luther att göra? Jo, just. Ja, men visst var det han som sa det här att man blir rättfärdig av nåd genom tro. Jag tror inte det hade hänt vid en svensk gräns att någon hade vetat det. Men jag blev lite pafsa. Jo. Och så sa, vad betyder det? Om en sån här kö bakom så blir det ju inte läge för en föreläsning precis. Så jag kom på i stunden och sa, ja, men det betyder egentligen det att du får semester först. Och sen börjar du arbeta av bara farten. Och det är lite grann det som vi vill åt. Att den här upplevelsen av förundran och gåva först. Och att den föder den här drivkraften. Så här, men ja, jag ska arbeta för detta. Därför att det är så värdefullt och jag känner mig så rik. Alltså inte som tvång utan som någonting jag drivs av. Genom kärlek till Gud och Guds skapelse. Sen kommer det första kapitlet i det här biskopsbrevet som är, ställer helt enkelt frågan, vad vet vi? Och det är ett försök, det kanske det kapitlet som vad vet jag, som håller kortast tid. Eftersom vi förhoppningsvis kommer att veta mer så småningom. Men det är ett försök att ge saklig kunskap om vad vi vet, men också om var osäkerheter finns idag och hur man ska förhålla sig till det, med syftet att man inte ska säga ja, det finns de som pratar väldigt svartmålande om det här med klimatet, och då finns det ju de som säger det är bara tillfälliga fluktuationer i vädermönstren, så det är ingenting att ta på allvar, och här står jag mitt emellan, då är det väl bäst jag fortsätter som alltid och inte gör någonting åt, utan att försöka förhålla sig både till säkerheten och till osäkerheten i detta. Och där säger vi också detta, det kan för oss som kyrka aldrig vara mindre än en fråga om rättvisa också, klimaträttvisa. Kyrkan är ju en global rörelse. Vi var egentligen globala långt innan ordet globalisering ens var uppfunnen. Vi har alltid haft de här förbindelserna. Och vi hör ju också nu berättelserna från våra partnerkyrkor och vänförsamlingar. Som råkar ut för saker som de säger, så här har det aldrig varit förut. Och nu är det så här. Så klimaträttvisan är ju viktig. Och de ställer naturligtvis också frågor till oss. Hur tänker ni kring det här med hållbarhet och minska utsläppen? Ni som har i väst, ni som har tömt nästan hela kontot. Och nu när vi ska utvecklas, vad finns det kvar för oss? Och då kräver ni av oss att vi inte ska göra som ni och så vidare. Hela de här frågeställningarna, de måste vi ju också kunna ta. Vad betyder utveckling och tillväxt i den situation som vi har? Men innan vi kommer dit så ställer vi i det andra kapitlet frågan, hur blev det så här? Och det är också en viktig pusselbit i det hela, där vi behöver både humaniora, idé- och lärdomshistoria, filosofi, men också teologin. För det spelar naturligtvis roll hur vi ser på naturen eller på skapelsen, som vi säger på teologins
och trons språk. Hur vi ser på naturen. Är naturen en organism eller är naturen en mekanism? Och man får ju olika resultat av olika synsätt. Är det en organism så är det ju lättare att se sig själv som en del i organism också. Men är det mekanism så är det ju mycket lättare att se det som att det är som ett gammaldags urverk som jag kan stå utanför och pilla med. Och där finns ju också den här tanken på resurserna. Är resurserna till för att förbrukas eller mer att förvaltas? Och det är klart, inte minst, och där finns det också, jag var systematisk teolog som är kritisk och självkritisk reflektion över den kristna traditionen. Och där finns det sådana här moment att vara väldigt självkritisk. Det finns i början av Bibeln, i en av de här två skapelseberättelserna som man har i första Moseboken 1 och 2, så finns det en vers som säger att människan ska råda över skapelsen. Och det här ordet, det hebreiska ordet som finns i grundtexten, är inte alldeles lätt översatt. Men det har många gånger översatt som att vi ska härska över. Det är hela den här tanken igen, människan som direkt under Gud, som härskar över skapelsen. Och det var minst på 60-talet som det riktades skarp kritik mot denna tolkning. Så den leder ju direkt att legitimera rovdrift på resurserna. Och det blir ännu värre när man legitimerar det med en gudomlig sanktion. Och så det finns ju många exempel i historien att man lägger på en gudomlig sanktion och då är det fritt fram. Men jag har sett mycket inom teologin sedan dess. Och vi har ju också haft hela det här med Descartes på 1600-talet. Den här uppdelningen mellan res cogitans och res extensa, alltså det tänkande jaget och det materiella där utanför, som det också leder till en hierarki och som också har inom teologin ibland haft den här följden att man sagt, jo, vi bryr oss om själarna. Det var inte så länge sedan man räknade själar i kyrkan, hur många själar det satt i kyrkbänkarna, undrar hur man såg dem, men det var ett uttryck för att kropparna inte räknades så mycket. Och då räknas ju inte naturen så mycket heller. Så vi har en historia av antropocentrism. Inte bara i teologin utan överhuvudtaget i samhällslivet. Ju att det handlar om människan emot naturen som ska tämja naturen. Och det är ju en bild av det också naturligtvis. Men inte som del av naturen. Så på något vis har vi liksom haft den här en slank vi hit och en slank vi dit. En slank vi i diket att det är bara att ta för sig, för det är till för att förbrukas för oss människors skull. Och en slank vi andra diket, det vill säga, skapelsen är så vacker. Och romantisera och idealisera. Vilket ju ur ett naturvetenskapligt perspektiv inte blir rätt i heller. Hur håller vi oss på vägen? Det är egentligen det som är frågan, inte bara till teologerna utan överhuvudtaget till oss i den här situationen. Hur håller vi oss på vägen med en skapelsesyn, en natursyn som är adekvat idag? Och det som man naturligtvis måste ge sig in då också på, det är ju vårt beroende av tillväxt och konsumtion. Och det är spännande, har jag märkt. När en teolog börjar tala om tillväxt, då börjar folk reagera. Dels är det sådana som reagerar och säger, när vi säger, bara fråga om tillväxt. Det är typiskt att kyrkan är en vänsterrörelse som ifrågasätter allt som har med tillväxt att göra. Den är bara tillväxtkritiskt. Och andra säger, ni ska överhuvudtaget inte tala om tillväxt. Det är ju kapitalisterna som gör det. Ni ska vara på den liksom, era gröna sidan. Så det är väldigt svårt att bli hörd. Men det är ju klart att tillväxt i sig är ju inget negativt. Men frågan är vad vi fyller tillväxten med. Och hur vi stavar tillväxt. Om vi stavar tillväxt bara med dollartecken så är det ju väldigt fattigt. Trots att det kan vara många nollor och ettor och vad det nu är. Men tillväxt
måste i vår tid just stavas som hållbarhet ekonomiskt, ekologiskt, socialt, men även andligt. Och det där sa jag på en näringslivsgala för några månader sedan och betonade extra det här andligt, och då applåderade hela salen. Och det tycker jag var faktiskt hoppfullt. För jag tror vi kommer ju tillbaka till den här frågan. Hur mobiliserar vi det här hoppet som resulterar i handlingskraft? Och då behöver vi någon sorts existentiell förankring hos människan. För att både hantera oro, för att hantera också möjligheten att vi faktiskt kan ändra på saker och ting. Vi kan göra om, vi kan vända om, och vi kan bidra även om vi aldrig når 100%. Så vi talar en del om konsumtion och tillväxt och dess innehåll. Både kritiskt, men inte sådär, det ena är bra, det andra är dåligt. Sen har vi ett kapitel som handlar om saklighet, hot och hopp. Och det behöver jag inte säga så mycket om här nu, det har jag redan berört. Vikten av att kunna försöka föra de här samtalen så sakliga som möjligt och över disciplingränserna, för det behövs verkligen. Och att säga, vad är det vi upplever som hotfullt här och vad kan vi hoppas? Och hur talar vi med våra barn och unga om det här? Och det vet vi från andra svåra teman, som när det begav sig, när många barn och unga var rädda för atombomben. Hur gör man som vuxen? Jo, tala med barnen. Barn som får dela vuxnas tankar har i regel en lägre ångesttröskel, ångestnivå, än barn som inte får göra det. Vi pratar om rollen av ledarskap naturligtvis i detta, och om våra strategier som vi brukar ha för att tackla det svåra. Det finns ett lite själavårdsperspektiv kring detta. Men sen också vikten av kommunikation. Jag var en gång med om ett seminarium som anordnades för människor som jobbar i den här riskbranschen, alltså riskhanterings- och riskbedömningsbranschen, och sådana som rådger regeringar och så. Och jag var den enda teologen i rundan där, och det var väldigt intressant, för jag var udda på ett, men nog på ett väldigt positivt sätt fick jag feedback på. Men jag blev väldigt... Det var väldigt intressant att sen i runden när man liksom sa, vad behöver vi? Så var det de andra sa. Vi behöver berättelser som ger mod, förtroende och hopp inför kommande kriser. Och som därmed frigör handlingskraft. Vi behöver berättelser. Och så, det är ändå så fortfarande att ord har en väldigt stor betydelse. Och jag tyckte det var bra att höra, jag som har mest talet som mitt verktyg, och tänker ibland, det är bara snack. Tänk om jag kunde göra liksom lite mer konkret så. Men ord har verklig betydelse, för de förändrar verkligheten. Så vad finns de människor, frågar man, som kan liksom vara motorer i den nödvändiga förändringen? Så var också någon som sa, ja, men vi har så många brustna relationer. Vi har så många brustna relationer också till skapelsen som måste helas. Och det tyckte jag var ganska intressant, att det var som, så att säga, världsliga människor som sa, men det handlar också om försoning någonstans. Och om någon är i försoningsbranschen så är det ju ändå kyrkan. Och så här, kommunikation måste finnas i centrum. Och efter det så kommer ett teologiskt kapitel som jag ju nästan inte hänger med längre, därför att vi behöver ha tid för frågor också. Men jag kan ju rekommendera er att läsa det om ni nu vill bli tvärvetenskapliga. Så är det gott att läsa det här kapitlet som ställer frågan, jorden, hoppet och framtiden, hur kan vi tro? Och en av de bärande tankarna som vi har där är ju att vi balanserar som människor på mellan å ena sidan upplevelsen av, ja,
av vår storslagenhet. Jag menar, vad är det inte allt vi människor har gjort, kan göra av fantastiska saker, fantastiska landvinningar också naturvetenskapligt, teknologiskt. Men hur stor kan vi inte också vara genom att skapa musik och konst och allt det där? Vi är verkligen storslagna. Å andra sidan, vår litenhet. Hur små är vi inte när vi möter våra egna svagheter, när vi drabbas av någonting? Så vi har både det stora och brustenheten. Och just den kommer till tals i många teologiska texter och ja, både psalmer och så. Och utifrån det så är att vår roll som människor i skapelsen, det är nog kanske bäst uttryckt genom någonting som jag för sig lärde mig först i USA. Så created co-creator. Människan är en created co-creator. En skapad medskapare. Och den tanken tror jag sätter lite fingret på både vår litenhet, vårt beroende och vår makt. Å ena sidan, vi är skapade. Jag är inte bara kristen tro utan också en judisk och muslims tro, så kan man relatera ganska starkt till det här. Ja, men jag är skapad av Gud. Men har man ett mera sekulärt synsätt så uttrycker det här med skapat ju ändå det här, jag är beroende, den här interdependensen. Jag är beroende av de andra livsformer och alla miljön. Så skapat, jag är beroende. Men jag är också medskapare. Och jag har kreativa krafter som jag kan använda både till att förstöra men också till att bygga upp. Så är det kring den bilden, den synen på människan som vi kretsar i det här biskopsbrevet. Och sen så har vi naturligtvis ett kapitel med vägar framåt. Där vi diskuterar vad man kan göra på olika håll. Och munna ut i uppmaningar till, och här är vi inte blyga, men vi börjar med uppmaningar till Svenska kyrkans församlingar, stift och nationella nivå. Man ska ju börja med sig själv. Men vi är inte så när vi säger att vi måste först sopa kliniskt rent framför vår egen dörr innan vi kan börja prata med andra. För vi tror att även om vi har skit framför vår egen dörr och försöker jobba med det, så kan vi samtidigt ändå prata med andra. Så det finns uppmaningar till medborgarna, till alla människor i Sverige, till svenska beslutsfattare och myndigheter, till företag och organisationer, till medlemsstaterna i UNs klimatkonvention och till kyrkoledare i hela världen. Så ungefär är det här brevet uppbyggt. Det finns på nätet naturligtvis, man kan googla på det, och det finns både på svenska och på engelska. Och just den engelska versionen har uppmärksammats kanske lite mer än den svenska. För det är alltid svårt att vara profet i sitt eget hemland. Men fått också ett positivt eko, inte minst av klimatkonventionen, som har tydligt sagt att vi behöver också det religiösa ledarskapet i detta arbete. Vi löser inte detta på rent sekulära grunder. Och det har många skäl, det är där med hoppet, men det har också att göra med att av jordens alla människor så är flertalet anslutna till en religion. Och religiösa ledare har ofta tillgång till gräsrotsnätverk som ingen annan organisation har i den här världen. Och det är också en aspekt i det hela. Och där ska jag sluta.